to her child. Hej Kevin. Hej Kevin. Tusen tack. Hej Hanna. Hejsan. Hej Mima. Hej. Trevligt att se. Så stort tack för att vara med här idag. Det var superbra. Ja, det är tack jättehärligt. Tack för att ni ställde upp i tajta schema och program. Ja, det var it's our pleasure kan man säga. Jättehärligt. Ja. Ja. Är ni laddade in för kvällen nu då? Ja, verkligen. Ja. Det ska bli riktigt kul. Ja. Det är skönt. Inte tråkigt ändå. Nej, verkligen inte. Även om jag såg tråkig ut. Ja, men var du koncentrerad? Var du orolig vad du skulle säga? Eller vad? Ja, men vi hade ju fått så här, vi måste säga prins Daniel och kronprinsessan och sånt. Och det känns onaturligt för att jag är inte van att träffa kungafamiljer. Nej, vem 17 är det? Kevin, du såg ändå ganska hemtan ut där. Hur var det där? Nej, men jag tyckte att de var så himla trevliga så att det var så trevligt att umgås med dem. Så att, ja, det var för den korta stunden som vi hade ändå, men jag tycker de var väldigt, ja, det var kul att se dem. Ja, och stående ovationer fick ni ju. Ja, det hela... var fin publik. Ja. Det, var det. Ja, men det känns som att de uppskattade väldigt mycket. Det går riktigt om att alla plockade fram telefoner och skulle filma och hålla på. Inklusive prins Daniel själv faktiskt. Ja, var... Det visste vi inte. Ja, men var det roligt då? Vad är liksom helheten? Jag tyckte det framförallt var jättekul att få komma bort från bubblan lite tag liksom, och träffa publiken mer på nära håll. Se alla ansikten och så. Mm. Jättekul. Ja. Har du träffat någon kunglighet förut, Kevin? Det känns som att du har en aura av att ha träffat kanske någon. Nu måste jag tänka tillbaka. Vad sa du? Det där slottet. Schweiz. Ja, de har inga kungligheter i Schweiz. Men nej, jag tror det har aldrig hänt mig innan. Faktiskt. Kan man inte träffa någon så kan man bli en om inte annat. Hörrni, nu är det